Ja, då ska vi testa Funlight Cloudy Raspberry. Ny. Det är liksom en ny Funlight som har kommit till stan. Så då kör vi. Det ska smaka hallon. Och jag har druckit några gånger. Jag har den på jobbet också. Så att ja, jag kan göra så att ni ser den bättre. Så. Ja, så är det ju. Så är det. Jag tar lite kallt vatten också. Mm. Så. Då har jag liksom hällt upp i den här koppen då. Vatten och Funlight. Mycket fint. Mycket fint. Då kör vi ett test här då. Cloudy Apple har 5 av 5. Hittills då. Mm. Alltså lätt 4,9. Riktigt jävla god. Mycket god. Mycket god. Det är en utav de godaste. Jag gillar liksom den här serien. Cloudy är riktigt, riktigt god. Cloudy Apple och Cloudy Raspberry är mina favoriter. Ja, så är det ju. Jag gillar ändå Funlights Cloudy-serie. Är väldigt, väldigt bra. Nu tar vi igen. Så, den får ett stort ja. Riktigt jävla god. 4,9 av 5 möjliga. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna video, så jag gilla och kommentera och prenumerera så att och en del som ni alldeles säger. Ha det så bra. Och nu spottar jag. Ja, förlåt. Vi ses i nästa video. Hej, hej.